Det har blivit dags att hälsa vår första representant från media. Välkommen, och det är Nils Öhman som är redaktör för DN Debatt, och han ska lära oss allt nu om sina bästa tips för att komma med, hur man kommer med på DN Debatt. Så varsågod. Tack så mycket. Vad är väl naturligare än att börja med hur det ser ut där jag sitter när jag jobbar? Så här ser det ut. Mängder av löpsedlar. DN Debatt har alltså nyheter som även mina kollegor på redaktionen tycker är så stora att de gör löpsedeln för tidningen baserat på vad som står på DN Debatt. Och inte bara mina kollegor utan även andra kollegor i andra medier citerar DN Debatt hela tiden. Det här är ju egentligen ganska konstigt. Det är en debattsida. Varför blir det så här? Jag har varit så här ganska länge, och när Stig Hadenius skulle skriva DNs historia så skrev han just så här, att den intressantaste frågan kanske dock är varför DN Debatt och liknande debattsidor i många och stora och små tidningar fått så stor betydelse. Någon internationell motsvarighet finns knappast. Jag har träffat ambassadören för ett av de större EU-länderna. Och han försökte tubba mig till att ta in en text som han hade skrivit som var välskriven. Lite intressant sådär, men det var ingenting för oss. Jag träffade pressrådet från en annan tidning, eller från ett annat land, bara häromdagen. Och jag kunde göra honom besviken också. Så att man kan säga att 1960, när Herbert Tingsten precis hade slutat på Dagens Nyheter, då började man ta in externa artiklar. Och man ville ha lite andra röster i tidningen. Det här är ju inte journalister som skriver debattartiklarna. Det är ju sådana som ni som skriver dem här. Och sen så dröjde det ända till 74 då. Så började man ha ett speciellt utrymme för det här. Eller 74, förlåt mig. Då var det Svenska Dagbladet som vek en egen sida åt det. 76, då gör man så att man anställer en redaktör för DN Debatt som heter Göran Bekerus. Och han kom på det som är faktiskt en liten uppfinning. Det sättet som man ska välja ut artiklar på är inte om man tycker att det är bra eller klokt, utan det är om det innehåller en nyhet. Det är klart att det får vara bra och det får vara klokt, men nummer ett är att det ska innehålla en nyhet. I slutet här så kommer jag att berätta vad en nyhet är, men det här alltså är receptet. Det är ett nyhetsvärde. När jag ska tänka så här då, vad ska jag ha med den här artikeln? Ja, det är en nyhet. Det kan vara nya fakta, det kan vara en ny tanke. Det kan vara någonting som man inte hade trott tidigare. Men det måste också vara ganska brett intressant. Det får inte vara en för smal nyhet som berör för få. Vi kräver exklusivitet. Det får inte vara så att nyheten kommer ut någon annanstans. Eller redan finns, har publicerats på. Jag har redan publicerat det här på min hemsida. Är det okej? Nej, det är inte okej. Det måste vara. Vi måste vara först med nyheten. Det är inga fribiljetter, så att jag säger nej till ministrar. Det händer ganska ofta för att de har något tråkigt som inte är någon större nyhet. Vi publicerar bara en artikel om dagen, och den går i papper och den går på nätet. Den hamnar ofta på vår egen första sida och den vidare sprids i andra medier. Så att kommer man med här, när den här uppfinningen, det här receptet, det leder ju också till att vi får en väldig uppmärksamhet, eftersom alla journalister jobbar ju med nyheter, de letar nyheter. Och kan vi då publicera en exklusiv originalnyhet här, så kommer uppföljningar eller citeringar i andra medier. Så att lyckas man nå genom det här smala nålsögat, vi får ungefär någonstans mellan 10 och 30 förslag per dag, då blir genomslaget enormt stort. Det är många som hör av sig och tackar sen för att de har fått komma med. 1977 så kommer vignetten DN Debatt i DN. 1990 så gör maktutredningen, som Olof Pettersson bland annat gjorde,
en speciell bilaga där man är oroad över det enorma genomslaget som bland annat en debatt har och hur den påverkar samhället i alldeles för hög grad eller har för stor påverkan. Men låt oss då titta lite grann för att ni ska förstå lite grann vad är det då? Vad är det vi gör för någonting? Vad är en nyhet, en debattartikel med nyhetsvinkel, eller vad är en nyhetsartikel i debattens form? Den här hade vi nyligen då, 500 miljoner kronor satsas på nyanlända. Det var ju en del ur regeringsbudgeten som vi då kunde vara först att berätta om. Nu kan man säga att det här är en väldigt speciell, när budgetnyheterna kommer så har politikerna idag är så skickliga så att de portionerar ut det här så det kommer olika nyheter i olika medier. Men det här var i alla fall den nyhet vi kunde presentera den dagen. Det är ju en ganska ren, tydlig, konkret nyhet. Men det kan också vara en ny idé kopplad till ett ämne på agendan. Det här var en text som inför en allmän medborgartjänst som då nio debattörer, de refererade till den här branden som ni kanske kommer ihåg som var i Västmanland. Och då menar de att istället för en värnplikt kanske vi skulle ha en medborgartjänst så man kan kalla in människor i ett sånt här läge. Och här är det ju en idé, en ny tanke som lite grann kopplar till vad som diskuteras i samhället. Och här kan man ju som forskare också kanske ha kunskap i ett speciellt område och inse att ja, men man skulle kunna göra så här. Så skulle man kunna lösa det här problemet. Och sen kan man ju se under här då repliker som vi numera har ganska, ja, vi kan publicera upp till 6 repliker varje dag på lite olika artiklar då. Så kan man ju se då att ja, någon håller med om det. Sverige behöver en samhällsplikt. Centerstudenter tycker att det är tvångsarbete. Och, ja, då blir det en diskussion kring den här idén. Och då blir det, tycker jag, ganska intressant. Och då kan man få den här nya idén diskuterad. Här har vi då en nyhet som handlar om att myndigheternas frågor om att få söka i Tele2s datasystem ökar väldigt kraftigt. Och det är ju kopplat till diskussionerna om integritet. Och här blir det ju väldigt konkret. Jag menar, integritetsfrågorna kan ju ofta vara ganska abstrakta, men här kan då Tele2 berätta att de är oroade över att nu kommer jättemånga frågor till oss. Vi har haft en del artiklar om tiggeri. Kommer säkert att ha dem ytterligare ett antal. Där vi hade en artikel som var faktiskt skriven av en ung tiggare via en person som kände honom då. Vi hade en tidig artikel från Moderaterna där man ville förbjuda organiserat tiggeri. Och sen har vi då ytterligare en artikel. Så det här är ett exempel då på hur ett ämne på agenda men behandlat på egentligen 3 olika sätt. En personlig erfarenhet uppe till vänster, ett politiskt utspel uppe till höger och sen har vi då forskare som så här, utifrån vad de kan läggas i den här debatten. 3 olika sätt. Där blir det ju det personliga då som vi kanske inte har jätteofta, men här var det så pass intressant att få höra den rösten. Så att nyheten här är ju att få höra en person som det berörs. Och uppe till höger blir det intressant att ja, nu tycker Moderaterna så här. Här nere har vi, ja men fakta säger det här. Vi har, den här är ju rätt intressant också, en lite kontroversiell skolforskare som hävdar då att tolkningen, alltså det har varit en allmän uppfattning att den finska skolan funkar ju så bra. Men han hävdar att nej, men det stämmer inte. Man tolkar verkligheten fel helt enkelt. Och sen så kan vi återigen då se repliker, alltså till och med från 4 finska skolforskare som säger att nej, men
Han har i sin studie av den finska skolan tolkat detta fel. Och så säger han, nej men ni fattar ändå inte vad jag säger. Intressant debatt som uppstår där. Här har vi då en läkare som skriver om att om problemen i vården med när man inte har fast anställda sjuksköterskor utan bemanningsbolag hela tiden och vad det leder till för problem. Det här är ju en fråga som engagerar otroligt. Det kan man se på den här siffran där som visar antalet delningar, att frågor kring liksom hur vård fungerar och kanske också kring statlig, privat ägande, styrning generellt av staten är ju väldigt intressanta frågor förstås. Och här blir det ju då en person så att säga som kanske inte är forskare, inte makthavare utan någon som utifrån sin profession kan berätta om en aspekt som kanske inte alla har förstått. Här har vi då ny forskning som presenteras. Det är återigen intressanta tankar då om att proffsstyr utan mandat. Vad man syftar på här, det är ju så här kommunikationskonsulter, PR-konsulter, och att istället för att partierna, det är inte de som tar fram idén utan det är tankesmedier, och man sitter och kokar ihop det här i helt andra fora som inte är demokratiskt förankrade. Och sen så svarar då faktiskt Moderaternas kommunikationschef att vi lever i en ny tid nu. Det funkar inte på det sätt som det en gång gjorde. Automatiseringen tog bort 450 000 jobb, en artikel som var väl citerad från förra året, för ett år sedan då. Det här är då siffror som kommer fram om en viktig samhällsförändring, också mycket citerad text. Skolan har vi ju många texter om. Här kan man säga att problemet med skolan är ju att det är så genomtröskat. Så att här blir det nästan så att det är svårt att hitta någon som kan komma på något nytt att säga. Det är det att det händer. Skolan blir inte bättre. Men och det är ingen som kommer med några nya idéer. Det är liksom saknas kanske handling här snarare. Men en sån fråga kan man ju se hur engagerar den ändå var. Här är då chefer, ska cheferna ta ansvar för psykisk ohälsa? Vi har haft ett antal debattartiklar kring rehabilitering. Det är en intressant slutsats i en bred undersökning. Då. Lite hårdvinklat så att säga, men man pekar på att ja, men det är dåligt ledarskap kan vara en förklaring. Och sen hade vi den här ganska nyligen då, bara här om veckan, dramatisk minskning av nya doktorander som hävdade två professorer på Nationalekonomiinstitutionen i Stockholm. Och sen så var det flera som sa att men det där stämmer ju inte, och sen så säger de, jo men ni tittar på fel siffror. En intressant diskussion om forskningens villkor som väl borde beröra många av er. Detta blev. Kärnkraften avvecklas om inte effektskatten tas bort, hade vi också ganska nyligen. Det är direktörerna för E.ON och Vattenfall som säger att ja, de närmast hotar med att om ni inte tar bort den här skatten, då lägger vi ner i kärnkraften. Och motrepliken är då att ja, men, ni täcker ju ändå inte kostnaderna för kärnavfallet till exempel. Jag ska hoppa lite framåt här. Här var en lite rolig och annorlunda grej där Stockholm behöver ju bygga mer. Och då fick vi en text från kommunalrådet i Örebro som erbjöd sig att skicka sina skickliga tjänstemän till Stockholm för att få ordning på problemen. En rolig vinkling på det hela och som ledde sedan till en debatt med ett antal repliker. Sen har vi ju, ja, så här, jag tror att ni kan få en bild ungefär av vad det är. Det är en nyhet kan vara lite olika saker. Det kan vara en tanke, det kan vara fakta, det kan vara forskningsresultat. Men på något sätt det ska finnas något nytt i det. Det får inte vara, man kan säga ett problem man ibland kan få, det är typ att någon organisation skriver någonting om att
något klokt och riktigt sammanfattande. Det funkar inte riktigt. Man måste hitta någon nyhetsaspekt i det. Det påminner väl kanske lite om forskning i sig. Att, ska det bli riktigt intressant så måste man ha kommit på något nytt. Inte bara bekräftat det som redan finns. Ska man då på något sätt försöka definiera vad är en nyhet, och så är en unik nyhet måste det ju vara, inte en spridd nyhet, hellre en oönskad nyhet än en önskad nyhet. Det vill säga att någonting som skapar kontrovers, som gör folk upprörda. En oväntad nyhet istället för en plausibel, ja, nu blev det så här och det hade alla också trott. Nu säljer Vattenfall. Ja, nu blev det väl kanske de här kolkraftsäkerheten, det blev en nyhet ändå, men den var relativt väntad ändå. Är en nyhet knuten till någonting som vi kallar för agendan, det vill säga det allmänna samtalet i samhället? Så det vi önskar oss är ju det som sätter igång en diskussion i ett ämne. Men det går också, man ska sätta på gult där, knuten till agendan. Det går inte med en kommentar, men liksom man kan komma med något nytt kring detta. Sen är det ju så, det är väl lite grann medielogiken då, syns det lite dåligt här, men lamporna som lyser här, men det som kopplar, nyheter som kopplar till händelser blir ju kanske mer spännande än, men vi försöker också, åtminstone på debattsidan, välja nyheter som berör långsamma skeenden. Berör de många så är det intressantare än de bör få. Berör få och har en stor samhällspåverkan så är det intressantare än om de har lite. De faktorer som vi tittar på då, det är nyhetsinnehållet nummer ett. Det spelar också roll om det är välskrivet. Kanske för att jag är trött på de som är illa skrivna, eller på att säga. Nej, men att det finns ju en poäng. En välskriven text eller liksom en skickligt argumenterad text har ju också någon slags poäng. Jag vet inte varför, men man tenderar i alla fall att, jag tror att den blir mera läst då. Så det är en faktor, även om den nyhetsinnehållet väger högre. Välargumenterad, också en viktig sak att tänka på om man ska skriva. Att bli konkret, att inte bara resonera i abstrakta termer är viktigt. Att ge exempel, relevanta exempel. Att ge förslag och inte bara sluta i det tomma intet. Och koppla detta till agendan, någonting som händer. Och sen så kan man ju säga att, och här är ju en punkt då där vi ibland får kritik då för att, ja men är det bara professorer som får skriva? Nej, så är det inte. Men det är klart att om den som skriver har kunskaper, erfarenheter, så är det intressant. Alltså det blir intressantare då. Har den här som skriver inflytande eller makt, så blir det också intressant. Om till exempel Stefan Löfven tycker till lite löst i en fråga utan att egentligen sätta ner foten, så blir det ändå intressantare än om vem som helst skulle skriva så. Så, hur kan då forskare debattera? Ja, med nya forskningsresultat, med inlägg som vederlägger aktuella missuppfattningar. Sådana skulle jag gärna se fler. Det borde vara lätt om man är forskare att kunna hitta sådana, tycker jag. Forskningsbaserade idéer om lösningar på aktuella problem eller fördjupa kunskaperna inom ett omdebatterat område. Hur skriver man då? Ja, en enkel modell kan vara så här. Att man, ett bra anslag, börja med några meningar. Varför ska jag läsa vidare? Vad är själva grejen i det här? Börja inte med en lång bakgrund. Börja med liksom ett anslag. Tänk ungefär en film som inleder med några spännande scener. Och sen kommer man vidare i en argumentation. Och avsluta sen med vem som ska göra vad nu. Behöver man ha bakgrundsfakta, skriv kort fakta ut. Behövs det en grafik, så ge oss den. Det finns lite praktiska tips här. Textlängder. Man mejlar till adressen debattet@dn.se. Bra att höra av sig en vecka i förväg. Bra att vara flexibel på när den kan publiceras.
Vi ger aldrig några bindande löften, för kommer in någonting sensationellt så tar vi det istället. Och sen så är det vi som skriver rubrik och ingress, och de får man inte se innan de är tryckta. Och skälet till det är att det är där vi visar varför vi har publicerat den. Och därför att vi, det blir nästan aldrig någon som, jag tror knappt, jag kan inte minnas att någon har klagat på rubrik eller ingress som jag har skrivit. Den. Man kan säga att ett av de vanligaste felen är just att inleda med en lång bakgrundsbeskrivning. Det orkar man, det är liksom då tappar man läsaren. Man måste så att säga tänka sig ett litet anslag där man, vad är det som är viktigt, vad ska jag göra nu? Varför ska jag läsa det här? Att fånga in läsaren i några inledande meningar. Och sen som sagt var också att avsluta med vad ska hända nu. Och sen den här konkretionen att inte glömma bort dem. Sen har vi ju repliker där det går bra. Där är det mycket lättare att komma in, kan jag säga också. Där kommer det att komma med någon slags dokumentation också. De här slidesen. Ja. Tusen tack, Nils. Har vi några frågor eller funderingar till Nils? Så här långt. Ja, du ska få en mikrofon också. Den är på. Hur många är ni som väljer ut artiklarna, eller är det alltid du som avgör till syvende och sist vilken som ska komma med? Och är ni ofta oeniga? Det är faktiskt så att det är bara jag. Jag gör allting. Jag läser 30 artiklar om dagen, redigerar och lägger ut alla repliker. Det är så det funkar på tidningar idag. Man får jobba hårt, eller hur? Ja, och man kan säga att jag kan ju säga så här, att för att förstärka lite vad Pia säger, att jag kan bedöma texter så snabbt att jag måste ha en utbuffert i min mail, därför folk blir upprörda om de får svar efter en minut. Nej, men jag menar för framtiden, du lever ju inte för evigt. Nej, då kommer det någon annan. Jag har vikarier också ibland. Så att. Och man kan säga att, om man ska svara på den här frågan, är man oenig? Nej, det är klart, det blir lite tyck och smak. Jag har ju en naturvetenskaplig bakgrund, så att jag, det är klart att jag är lite mer road av forskning och krångliga saker och sådär. Så är det väl. Men jag menar, jag tror att de flesta journalister, det är ungefär som att när man ska diskutera vad som ska vara på första sidan på tidningen, att man hamnar väldigt lika alltså. Det kan skilja lite grann, men skulle du sätta 10 journalister så skulle 7 eller 8 välja precis samma, tror jag. Så är det. Du, Nils, du kommer tillbaka sen i panelsamtalet. Ja. Så ni får... En fråga till. Ja, en fråga till. Jag heter Lars, jag är kirurg i Lund. Jag undrar, när man submittar artiklar till vetenskapliga tidskrifter så har man ofta en cover letter. Finns det ett behov av att presentera de här punkterna? På vilket sätt den här artikeln uppfyller de här liksom, nyhetsvärdet? Och, liksom, eller känner du att... Du tolkar det bara på grund av texten? Nej, men det kan man absolut göra. Man får skriva rubrikförslag, man får skriva ingressförslag, man får skriva vad man vill så att säga. Men det är ingen dum idé att argumentera för det. Man kan säga att det har hänt ibland att jag har missat själva grejen i artikeln. Och så har någon ringt upp eller blivit upprörd för att tyckte jag var dum i huvudet som inte fattade vad grejen är. Och då får jag väl ändra med det om jag hade fel. Eller liksom inte såg det. Så det är absolut en bra idé att man... Och en del som skriver så också, att jag tycker att nyheten i det här är det här och det här. Och, ja, visst, det gör ingenting. Det är bara en fördel. Tusen tack! Tack!